Hej, jag heter Patrik och är barnskridskoledare i Friluftsfrämjandet. I en serie med korta klipp så tänkte jag visa lite grann vad man ska tänka på när man lär barn att åka skridskor. Och det första vi ska tänka på är såklart utrustningen och vad man ska ha med och inte ha med då. Till att börja med så kan jag säga att när man är på isen så måste man ha hjälm. Oavsett om man är vuxen eller barn. Som vuxen vill vi såklart gärna föregå med gott exempel, så att ta på er hjälm. Hjälmen ska vara av rätt storlek och det är bra om man har en hockeyhjälm eller en lekhjälm. Tyvärr så är det inte så att man kan ha en ridhjälm eller något annat, utan det är bra att ha en hjälm som är avsedd för att kunna skydda mot fall framåt och bakåt, för det är framförallt det som händer när man åker skridskor. Och här så är det viktigt då att tänka på att man har den här CE-märkningen. Det går ju alldeles utmärkt att köpa begagnad hjälm. Just den här hjälmen har vi tagit bort gallret på. Om man har galler så är det viktigt att man tänker på att man har ett galler som går tätt mot barnets haka. Sitter det för långt ner så är det risk att det slår i halsen, och sitter för högt upp så går det ju såklart i näsan eller munnen. När det kommer till min egna hjälm, och det kan jag ju säga, ta av er mössan och ta av barnen mössan. Man blir varm, är det inte minus 10, 15 eller ännu kallare grader ute, då behöver barnen ingen hjälm. Det här är min gamla hockeyhjälm, och som sagt, alla ska ha en hjälm på sig när man är ute på isen. Så det är jätteviktigt, och den ska vara spänd. Viktigt här är också att hjälmen sitter långt in i pannan. Eller långt ner i pannan. Jag har sett många exempel på där barnen, kanske med eller utan mössa, har hjälmen här uppe. Har man det och ramlar framåt, då tar pannan i istället för hjälmen. Så att ställ in med hjälp av skruvarna på sidan av hjälmen. Rätt storlek på hjälmen så att ni får bra skydd för barnets huvud. Där kan de hjälpa till i butiken om det är så att ni har problem med det. Tack för idag hörni, och nästa klipp kommer vi att titta närmare på vad man ska tänka på när det kommer till skridskor.